Viscosi. Det är Svedberg igen. Ja, det är en passning och det är en jätteräddning ifrån Viscosi. Slagen. Och så kommer skottläget här ute då kanske för William som lägger det på mål och Viscosi med räddningen. Och hittar Västermark som kan lägga den till rätta. Straffarna, de kommer ju ibland. Sadan Karim. Ja, lyfter fotboll. Den klockas ner. Daniel Gustafsson avancerar.
Och gå på skott också. Daniel Gustafsson. Bindi. Inlägget är ganska bra, men Viscosi. Rolic. Viscosi. Ja, här kommer Westermark så nära emellan. Vänta på Rolic. Han kan få den sen i nästa skede. Har jag blivit från Viscosi och andra bollen sitter i stompen. Havic. Inlägget är ganska bra. Viscosi. Helt rena spelare, det där är mycket kyligt och snyggt. Och här, Marija Kosic. Och returen. Och Morova. Nikola Vasic. Och det blir ett avslut. Nu, nästa chans. Vi ska också klara den när han skjuter. Här kommer Brandon. Bollen in och undan ifrån Viscosi. Fritzson är med. Vågat att spela så här när att man är här nere och möter. Liksom. Vi ska se. Lyfter den till Dixon. I dagsläget